Yo, what's up? And welcome back to another video. Jag visade ju er i min senaste video hur jag stylade mitt hår platt. Och i den videon och efter den videon och i princip varje gång jag är live på Instagram eller på TikTok. Jag får ofta frågor hur jag har fått så här långt hår. Jag klippte ju av mitt hår för 3 år sedan. Jag hade i alla fall så här kort hår för 3 år sedan och nu är det så här långt. Jag har plattat det dagen till ära så ni ska se exakt hur långt det är. Och jag vill börja med att säga att jag kommer inte kunna ge er några magiska trick för att ni ska få långt hår över en natt. Och jag har haft långt hår tidigare, men jag tror aldrig jag har haft så här långt och så här friskt hår. Så det är de tipsen och trixen jag kommer dela med mig utav i den här videon. Framförallt hur jag har fått så friskt hår och hur mitt hår har gått från att må ganska dåligt när jag faktiskt klippte av det till att vara långt och väldigt hälsosamt om hår. Jag tror i alla fall ni förstår vart jag är på väg med den här videon. Jag kommer visa er vilka produkter jag använder, jag kommer prata lite tips och tricks med er. Först och främst så ska jag säga det igen, jag vill ge jättemycket cred till min frisör Emma. Jag tar ingen cred överhuvudtaget över färgen, utan det sköter Emma. Hon mixar och blandar för att få till den här svarta färgen. Jag länkar Emma i beskrivningen. Jag betalar när jag går till Emma själv, det här är absolut inget betalt samarbete. Vi har känt varann i, jag vet inte hur många år. Många. Och hon har tagit hand om mitt hår de senaste 6 åren, skulle jag vilja påstå. Och hon känner ju också mitt hår utan och innan. Så hon är också en stor anledning till att mitt hår har blivit så här långt och så här friskt. För att hon har tagit hand om det på ett jättebra sätt. Hon har tipsat mig om jättebra produkter. Många produkterna som jag använder dagligen har hon tipsat om. Inte för att jag säger att man behöver ha dyra produkter eller mycket produkter för att få långt hår. Men det jag hade när jag kom till Emma för första gången var hemmafärgat, hemmablekt. Hår som bara var långt men skadat. När jag klippte av, det finns en vlogg när jag klipper av mitt hår. Och då ser man när Emma borstar mitt hår bakom min rygg att jag borde ha klippt det för ett tag sedan. För att ha långt hår när det bara är stripigt, it's not a good look. It's just not cute. Då känner jag helt såhär, klipp av det. Låt det börja om från början. Jag har aldrig varit så sentimental när det kommer till mitt hår. Jag känner hår är hår, det växer ut. It's not a big deal. Men, don't get me wrong, jag gillar att ha fint hår. Nu har jag långt hår, jag funderar på att klippa av det till våren. Vi får se, jag är lite sugen på att ha kort hår igen. Det var som sagt några år sedan nu. Sen vet jag också att det är många som har frågat om jag äter några hårtabletter, alltså vitaminer. Jag har ätit kollagen. Ja, det har jag gjort. Jag kommer länka dem i beskrivningen, men jag kommer absolut inte säga att en vitamin kommer ge långt och friskt hår. Kollagen är ju till för om man läser på vitaminburken för hår, hud och naglar. Jag fick dem i ett uttryck, jag har ätit dem. Ja, kommer jag säga att jag har långt och fint hår på grund av dem? Nej. Men jag har ätit dem, så att om ni skulle vilja prova dem så kommer de ligga länkade i beskrivningen. Jag kommer vara ärlig med er, i vanlig ordning. Jag tror inte på hårtabletter, jag tror inte det finns någon magisk tablett som kommer ge långt eller friskt hår om det väl är skadat. Har man färgat sitt hår mycket, slitit det, så kommer det krävas både tid, energi och produkter för att återfå kvaliteten till håret. Jag tror inte heller på att bara använda ett visst balsam och shampoo så kommer liksom håret puff bli magiskt. Jag tror att det är ett arbete som kräver tid och energi. Men till er som tittar på den här videon, I guess you're up for the challenge. So here we go. Först och främst, jag har varit trogen mitt shampoo balsam från L'Oreal Professional i några år nu. Men jag har precis bytt. Eller precis och precis. Jag har bytt för några veckor sedan och I'm blown away. Jag har ett nytt favorit shampoo balsam. Sebastian Reset. Wow! Jag ska säga så här, de är lite annorlunda. Framförallt balsamet, för jag är van att balsam är lite tjockare och lite mer krämigt. Jag tror ni förstår vad jag menar här. Klassiska balsamkonsistensen, det har inte den här. Det här balsamet är väldigt rinnigt. Och läser man på shampoo och balsamet så står det Anti-residue clarifying shampoo och texture building conditioner. Och de här funkar jättebra för färgat hår. Jag har som sagt färgat hår. Och jag får sån jävla glans av det här shampoo balsamet. Jag får volym. Det känns
det känns okej, det är klart det känns rent när man har svettat håret, men det känns rent och luftigt och bara easy breezy. Jag älskar schampobaser. Jag ser mig inte byta anytime soon. Det enda som är tråkigt med dem är att de inte kommer med pump. Så att jag måste gå på pumpjakt för att jag hatar schampobalsam. Framförallt de är så här stora och inte har pump. Så att om någon av er har testat de här och har en pump som passar, kan ni snälla tipsa mig. För att jag provade med mina pumpar från L'Oreal Professional, men de funkade inte. Och vill ni veta mer hur jag tvättar håret, vad jag använder i duschen, vad jag använder när jag kommer ut från duschen och lite hur jag går tillväga för att inte behöva tvätta håret så ofta, för jag tvättar håret 1-2 gånger i veckan, så kommer jag göra en video på söndag där jag kommer prata med er. Jag kommer ge lite tips och tricks. Jag kommer, ja, men jag har lite tips up my sleeve. Men den videon kommer alltså på söndag, så stay tuned. Nu tänker jag helt enkelt att jag ska tipsa er om mina favoritprodukter. Produkter jag i princip alltid har hemma, som jag har älskat i flera år, vissa av dem. Och jag har försökt välja ut några stycken för att det inte ska vara allt för överväldigande. Och jag kommer såklart också länka alla produkter i beskrivningen. Och jag har 3 hårmasker som jag måste tipsa om. Den första, Moroccan Oil. Det här är deras Weightless Hydrating Mask. Och doften, jag har flera Moroccan Oil-produkter här. Bara för att de luktar ju så jävla gott att jag vet inte vad. Men den här masken är faktiskt också en av mina all time favorites. Det jag ibland kan behöva till mitt hår är extra fukt. Så hydrating mask, 10 out of 10. En annan mask som jag också älskar är Joico's Luster Lock Instant Shine and Repair Treatment. Och det här är för färgat hår. Jag har också testat shampoo balsamet i den här serien och det är också dunder. Men den här masken, my bitch. Och sist men inte minst, jag har pratat om den här masken så många gånger, men om det är någon som är ny här på kanalen som bara halkade in på den här videon, så måste jag tipsa om den igen. Det här är en färgbevarande mask från Maria Nila. Den finns i jordens alla färger. Och jag har den ju obviously i svart, för jag får ofta frågor hur jag håller min hårfärg så pass svart. Jag färgar mitt hår kanske mellan 6-8 veckor emellan, ibland mer, det är lite olika, men jag går ganska ofta till Emma och färgar håret för att jag gillar inte att ha utväxt. Nu har jag dock det, jag har inte färgat håret sedan i september nu. Är det så länge sedan? Ja, det är fan så länge sedan. Jag ska till Emma om några veckor, jätteskönt. Men som sagt, den här, jag använder den här mellan det att jag går och färgar håret, och när jag hade brunt hår använde jag också den här fast i brun. Man får en sån jävla glans om håret ser nyfärgat ut, tro mig. Det finns också lite så här roligare färger, jag vet att de har rosa om man vill prova på någon kul färg. Och det här är som sagt bara en intensiv mask med färg i. Det är alltså ingen permanent färg, utan den tvättas ur. Men den är dunder för oss med färgat hår som bara vill få en liten pick-me på färgen. Och sen får man också magisk glans. Den här har jag alltid, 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 alltid hemma. När det kommer till värmeskydd så har jag 2 favoriter. Båda är från Kerastase. Det här är en kräm och det här är ett spray. Så jag tycker det är enklare att spraya i kronan av mitt hår. Och den här tycker jag är enklare att använda i längden och framförallt i topparna. Så de här 2 också. De har jag också alltid, alltid, alltid hemma. Det här är en ganska ny favorit hemma hos mig. Det är Living Proof Restore Perfecting Spray. Och det här är också ett värmeskydd, men det är också ett Conditioning Detangling Spray. Jag kan ibland, om jag lockar håret och använder saltvattenspray eller om jag använder texturspray, så kan mitt hår bli lite tovigt. Och det är inte kul att borsta ut. Så då använder jag det här genom hela håret. Så mycket enklare att borsta. Och jag får också ofta frågor hur jag sover med mitt hår. För att det inte ska gå av när jag sover eller för att det ska hålla sig. Jag gör så här, jag lägger mig på kudden, sen tar jag allt mitt hår och tar det över kudden. Men jag sover ju inte så hela natten. Jag vaknar med håret överallt. Jag är inte en sån person som är jätteduktig och flätar det varje kväll. Jag sover bara på håret. Jag sover med utsläppt hår. Jag sover inte på siden lakan. Jag sover inte med någon speciella kuddfodral, utan jag sover bara. Så om du är en person som också får tovigt hår, eller om du bara gillar conditioning spray, så är det här absolut att rekommendera. Och på tal om saltvattenspray, så var det faktiskt länge sedan jag använde ett saltvattenspray, utan jag har börjat använda texturizing spray istället. Och det här, Style on Steroids från Color Wow. Om man vill ha lite umf i håret, jag vet inte hur jag ska säga det på något annat sätt.
get this one. Luktar också svingott, har också värmeskydd i sig. Jag är en sån person som jag har värmeskydd i när jag torkar håret, och jag lägger också värmeskydd igen innan jag plattar eller lockar håret. Och det här ger det lite mer, det blir lite strävare om man har glatt hår. Men första gången man har tvättat, då har jag extremt glatt hår. Så vill jag ha lite mer body, då är det här min go-to. Nu måste jag spola tillbaka tiden till när jag pratar om hårmasker. För jag glömde att nämna K18. Det här ska ju tydligen vara den nya revolutionen inom hårvård. K18, Leave-In Molecule Repair Hair Mask. Det här ska tydligen vara en mask som återställer molekylerna i håret. Det man gör när man använder den här är att man använder ett detox-shampoo. Använder inte balsam. Jag hade jättemycket problem när jag testade den här första gången. Jag var såhär, jag gillar ju när håret är mjukt. Och det kändes jättekonstigt att sätta på en handduk på håret när det inte var balsamerat. Men jag gjorde det, använde det här och... Wow. Då hade jag bara en try size och nu har jag klickat hem full size. För att man ska använda den här i 3 tvättar ungefär, och då ska man alltså inte använda balsam. Och jag, alltså bara efter en gång så kände jag skillnad på håret. Så att om ni har extremt skadat hår så skulle jag absolut rekommendera att kolla in den här. Och framförallt läsa mer om teknologin bakom den här. Jag vet att Olaplex hade sin shine, men jag tror att den här är på väg att köra över Olaplex med ångvält. Så, check this out. You heard it here first. Eller så har jag redan hört om det, så är jag too late. Nu till en kärlekshistoria som min kära frisör inledde. Kerastase nattserum. Nej men, det låter ju för bra för att vara sant. Det här, den här, okej, okay, det här har verkligen gjort under för mitt, gjort under för mitt hår. Ja, det är rätt. Den här, den luktar som sagt som en fucking dröm. Jag kan inte förklara doften. Det här, this is my shit. Och den här lägger jag i längderna, sover med, håret blir inte fett, det blir inte greasy, utan jag vaknar bara, dels av att mitt hår luktar magiskt, och sen har håret fått lite extra fukt. Det är det enda som jag känner att mitt hår ibland saknar, mycket för att Emma också påpekade att mitt hår kan behöva mer fukt, och då är det här, alltså wow. Ni ser ju, jag har använt det som en galning, den här är i princip helt slut, men jag har en backup, jag skulle aldrig gå utan den här hemma. Det, vad svårt om jag skulle rekommendera bara några saker från den här videon. Men om ni bara ska köpa... Okej, jo. Ska ni bara köpa en sak från den här videon så är det den här eller hårborsten jag ska tipsa om. Eller nej, först ska jag tipsa om en tofs. För att jag... De här tofsarna har också förändrat hur jag använder... Jag gillar ju att ha strama och höga tofsar. Jag kan länka till dem... löshårstofsen jag ibland också har i beskrivningen. Men den här tofsen är den bästa tofsen. Den är lite tjockare, den har alltså ingen metallfäste i den. Så det fastnar inte lika mycket hår. Och jag har blivit a picky bitch när det kommer till hårtofsar efter att jag börjat använda de här. De är inte dyra, de kostar som en vanlig hårtofs, de kommer i pack. Men det här, jag skojar inte bort de här tofsarna. De finns också i olika färger om ni är blond eller brunetter. Tro mig. Prova att använda de här, ni kommer märka skillnad på att ni inte tappar lika mycket hår när ni ska ta ut en tofs. Och på tal om att tappa hår, jag vet att många blir jättestressade över det. Och jag hade en period där jag tappade extremt mycket hår. Till och med så att Emma, när jag var där, påpekade det. Och då fick jag lite panik. Och anledningen till att jag tappade hår då var stress. Jag stressade så mycket den perioden att, ja, det var egentligen helt sjukt. Så jag skulle säga, om ni upplever att ni tappar mycket hår, tänk över om det kanske är lite för mycket just nu. Jag skulle säga att när jag själv har tappat hår så har stress varit den största boven i dramat. Sen är jag inget proffs på hår, men jag vet bara av min egen erfarenhet, när jag har tappat som mest hår är när jag har stressat. Stressiga perioder. Men sen så återigen, håret växer. Håret har en cykel, så att man behöver inte heller vara orolig för att man tappar lite hår. Nu menar jag bara, jag tappade mycket. Som sagt, min frisör påpekade det. Klart som fan jag fick lite panik. Nu till lite favoritverktyg. Jag ska säga så här, jag har aldrig varit en person som har prioriterat att ha med mig en hårborste när jag åker någonstans. Och nu menar jag när jag åker till ställen där jag vet att det finns andra borstar. Men sen jag fick hem den här borsten från Molimenti, Style Elins märke, så har jag haft med mig den här vars jag än har åkt.
Jag hade ju hört att det här skulle vara en magisk hårborste, men vart såhär, men det är en borste, kom igen, det kan inte vara. Det här är en magisk hårborste. Jag kan inte förklara för er i den här videon varför den är så magisk, utan den här borsten måste upplevas. Och som sagt, jag var inte ens som, jag har aldrig prisat en hårborste innan i hela mitt liv. Jag var såhär, en borste som borste, nej. Elin, du har gjort något magiskt med den här borsten, kan jag tala om för dig, för att this is, see you and me baby. Om jag skulle glömma den här borsten någonstans skulle jag beställa hem en samma sekund som jag insåg att den inte fanns i min ägo. Så bra är den. Om ni inte vet vad ni ska skriva upp på önskelistan, bara tips. En annan borste som kanske inte ser allt för mycket ut för världen, den här. Det är en tuperingsborste, men jag använder den när jag gör mina tajta hästsvansar. När jag gör en tight pony, då det går inte utan den här. Det här är också en sån sak, om jag skulle bli av med den skulle jag beställa hem en ny samma dag. Så om ni gillar att ha uppsatt hår, trust me. Tacka mig sen. Sen älskar jag också den här kammen, för att jag använder den när jag har lockat mitt hår eller vågat mitt hår. Så borstar jag ut håret lite grann med den här. Den är inte lika aggressiv som många andra kammar jag har testat, och I really like it. På tal om mina strama tofsar, de skulle aldrig någonsin gå att göra utan de här två produkterna. Got to be glued. Jag tror inte att den här behöver någon närmare presentation. Det här känns som en holy grail. Det här känns som en produkt som alla som gillar vax och som behöver att ett hår ska sitta på plats. This is your bitch. Har ni... Nej men okej. Jag pratade med er för några år sedan om att jag behövde produkter som kunde hålla tillbaka mitt bebishår, för att jag har jätteenvist bebishår. Nästan lika envist som mig. Och det här är min räddning. Och dry wax spray från Landberry Stuffsing. De här har jag också alltid hemma. Jag gillar det här lite, okej, har jag använt den här i en stram tofs, då måste jag tvätta håret dagen efter. Har jag använt det här kan jag komma undan med att borsta ut det, men det beror lite på vilken grad man vill. Alltså den här, jag hade kunnat ha en stram tofs om jag har använt Got to Be i flera dagar utan att det rör sig. Jag har absolut somnat när jag har kommit hem med en tofs. Sovit. Jag ligger inte still när jag sover. Vaknat och bara, vänta nu, hur kan mitt hår se ut? Ja just det, jag använder det här. Så de här två produkterna är också starkt att rekommendera om ni gillar att ha strama, vad som helst. Eller om ni flätar håret och vill att flätorna ska sitta på plats. Lägger man ett lager av det här, oh, your braids ain't going nowhere baby. Hårspray, inte jättekul kanske, men jag vill ändå tipsa om mina två favoriter. Moroccan Oils, Stronghold, for obvious reasons, det luktar så gott att jag inte vet vad. Sen är det också ett jävligt bra hårspray, men mest för lukten om jag ska vara helt ärlig. Det här hårsprayet är en ganska ny favorit, det heter Get In Shape 2-in-1 Working Hairspray. Och det här är ett spray, det är inte tsch, som ett vanligt, jag tror ni förstår vad jag menar, det är inte ett sånt här, utan... Åh, ni är inte på kameran, fan. Jag älskar att använda det här, framförallt när jag har lockat håret. För att det gör inte att lockarna känns inte krispiga, utan de känns ändå flowy. Men de håller sig extremt bra med det här hårsprayet. Jag måste köpa ett nytt. Men det här, om ni gillar ett lite enklare hårspray som inte känns så hårsprayigt, kolla in det här. När det kommer till glans så har jag två hjältar att tipsa er om. Got to be shiny ever after. Och det här är ett spray. Nu ser jag bort från kameran. Och sen har jag Glimmer Shine från Moroccan Oil, som är lite mer, ja men som en spray olja skulle jag vilja påstå. Och det här luktar ju också Moroccan Oil. Det här är min nuvarande favorit. Jag älskar också det här, men det här ger mig en helt annan typ av shine. Och jag gillar att avsluta med olja. Och så om man har använt mycket spray och mycket produkt, så ger det tillbaka lite livfullheten i håret. Så att om jag måste välja en av dem, så skulle jag säga Glimmer Shine från Moroccan Oil. Och sist men inte minst, jag vet att det här är lite out of season, men jag kan inte göra sån här video utan att tipsa om den här. Det är Kerastase Soleil Sun Exposed Hair Oil Mist. Den här luktar också så jävla gott. Det här är en SPF för håret. Det kanske låter som en överflödig produkt, men skulle du ligga ute i solen utan SPF på huden? Nej. Så, varför låter du ditt hår gå utan?
Där har ni dem, mina hårhjältar. Och jag vet att man inte behöver ha två av allting. Men jag är ju a little bit extra, as you know. Jag tänker att det här kan vara perfekta produkter att önska sig i julklapp eller unna sig själv i julklapp. Eller som sagt, om man behöver nytta någonting och vill prova någonting nytt, så är det här mina absoluta favoriter. Hur kunde jag någonsin säga att den här videon är slut? Förlåt. Jag vet inte hur många av såna här flaskor jag har använt i min livstid. Den här är... ja, det kanske är 2-3 pumpar kvar av den här Moroccan Oils olja. Det finns ingen annan för mig. Jag kommer förmodligen aldrig sluta använda den här. Sen vet jag jättemånga andra superbra håroljor också. Men jag kommer alltid tillbaka till den här för att... we're meant to be, you and I. Jag har ett committed relationship med Moroccan Oils hårolja sen... vad kan det vara? 2010? 2011? Någonstans där. We're in a long-term relationship here. You can't mess that up. Nu är jag färdig. Nu ska jag inte nämna några fler hårprodukter. Om det är någonting annat ni vill att jag ska tipsa om, så får ni jättegärna skriva en kommentar, eller 145, så svarar jag så fort jag kan. Och om ni har missat videon när jag visar er hur jag stylar platt hår, får ni jättegärna kolla in den. Och det kommer som sagt en video på söndag där jag pratar lite mer om hur jag gör efter att jag tvättar håret, vad jag använder för produkter i duschen, lite tips på hur man kan undvika att tvätta håret så pass ofta. Så missa inte videon på söndag, but that's it for right now. I hope you guys like this video. Until I make another one, you guys take care. Peace out!